Jag är just nu i Åstorp och bygger en skola. Här ute på projektet får jag göra mycket. Jag får till exempel sätta upp panel, armera, gjuta, sätta fönster och gipsa väggar. Det som är viktigast för mig som lärling är att ha en bra handledare som kan visa och berätta och ge mig bra tips. Och det har jag. Det roligaste är att få jobba praktiskt, att få vara ute mycket och röra sig. Att vi har många olika moment och att när ett projekt är klart så åker man vidare till nästa. Och att det är många roliga kollegor.